Hej på dig. Alltså här, vad ska du spela ikväll tänker du? Jag ska väl spela lite egna låtar. Ja. Kanske någon liten cover också. Ja, vad heter du sa du? Adam Elmervik heter jag. Ja, det är jag. Du kom från, vilken stad kommer du från? Jag kommer från Jönköping. Ja. Jönköping? Helt från Jönköping? Ja, men nu bor jag i Stockholm. Så jag kom från Stockholm nu precis. Får du betalt då för att spela alltså? Nej, jag får ju bo på andra hem och spela väl mat. Ja, men det är fint att ha som en tur, ja. Vilken låt har du nu? Kan du ge, vad heter låten nu tycker bäst om som du har skrivit? Som jag har skrivit. Lean on Me heter den låt som jag också spelar som jag tycker. Den är väl ganska okej. Klockan 5 ska komma filmen och nu spelar de 5. Mm. Vi kör på YouTube det här. Mm. Har du mycket jobb på YouTube för förr? Har du många som har filmat dig? Nej, jag har inte så mycket. Jag har väl kanske någon som har filmat någon spelning sådär. Men inte, nej, kanske någon låt som jag har lagt upp också. Du har gjort det, ja. Vad heter efternamn då? Elmervik. Ja, men det är Elmervik, ja. Där får du lycka till ikväll. Där kommer jag se på. Tack. Tack så jättemycket.